La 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 la. Det var i början av augusti. Jag var på väg till Göteborg faktiskt, kände jag. Jag tänkte så här, vad ska jag göra kvar här i Stockholm, tänkte jag. Men så såg jag en annons i tidningen så här, det finns fortfarande platser kvar på Berg. Så tänkte jag så här, jaha, kanske man söker det då. Fick vi då det här projektet som tydligen är någon sorts bergsk tradition. Att man första veckan gör något kick-off-projekt med gamla studenter och med Johan här. Och med, ja. Ämnet är ju så rakt och enkelt. Vi har arbetat effektivt, snabbt och utan problem egentligen. Och det tror jag kommer märkas i den färdiga produkten också. Att det är en väldigt, vad ska jag säga, chosefri, naturlig, men kanske framförallt härlig film. Vi tar växter. Nej, men lite växter, vad som helst, någonting grönt bara liksom som man kan... Ja, vi ska se. Jag vill ha dem framför det här alltså. Nej, ställ dem bara här så kan jag fixa. Ska du stå där? Du måste gå ur bild, Johan. Du får sticka in handen där. Jag såg nästan direkt liksom där när William sa mitt namn att det här... Jag hade det verkligen framför mig hur det kommer se ut. Liksom. Jag kände att det kommer inte behövas... Men det var ganska enkelt och rakt, men det kommer inte behövas så mycket... Det behöver inte vara så tvunget, utan det kan vara ganska rakt och enkelt och ärligt på något sätt. Jag känner att det var precis ett sånt kick-off-projekt som jag gjort för att kunna liksom bara komma in med kraft rakt och ärligt på något sätt och inte konstla till det. Det var ganska snabbt klart att det var jag som skulle driva det här projektet, som skulle ro i hamn, som skulle liksom samla alla de här bilderna liksom till min... samla dem i... Liksom, som en skock, som en herde av alla sina får på något sätt. Ja, men en vacker metafor. Det är som det här bara, eller? Va? Vi sätter upp sånt. Ja. Jag vill kunna springa iväg och hämta någonting på något. Ja, du får la springa iväg och hämta. Du får la göra det då. Ja, du kan fästa mig också. Tanken på en dansk bitter liksom, som är otroligt stark egentligen i sig och behöver egentligen ingen vidare presentation. Och det kände också när vi fick ämnet, så liksom, kändes så här, jackpot liksom. Det fanns behov av en dansk bitter. Den skulle vara ny. Det skulle vara en dram. Och den skulle vara mjuk, men ändå en bitter. Namnet blev Gammel Dansk Bitter Dram och den är idag den mest populära bittern i Danmark. Framförallt så tror jag inte att det fanns något sånt stort behov av att läsa den kanske. Det var ändå ganska klart från början vad vi skulle göra. Vi hade ju fått presentationen där i konferensrummet. Och... Så briefen, den har jag, ja, den har jag nog inte läst. Men i alla fall, det var två frågor där. Gammeldans, vad fan är det? Yes, it was mine.